Och som ni vet så är ju Sverige ett fritt land, eller vad man ska säga, med att man får yttrandefrihet och säga det man tycker till en viss gräns. Men ja, här kommer det. Jag är nationalsocialist enbart för att jag tycker att det är rätt väg att gå. Med tanke på hur man ser hur det har gått när man har tagit in sådana där sorts personer. Det är skjutningar, det är mördningar, det är våldtäkter, det är sånt. Och fanns det på 90-talet eller 2000-talet? Nej, det fanns det inte. Så ja, jag är nationalsocialist. Så nu vet ni det också, så nu kan ni hata mig ännu mer. Leverantörskompaniet.